Tjena, välkommen till vår Minecraft-server. Och vi skulle söka lite spelare till servern. Och det är survival, så det är inte kreativ. Och här är våra regler. Man ska inte griefa, man ska vara snäll mot andra spelare. Så ska man inte fråga efter ranks eller OP. Och fråga inte efter block heller, det är onödigt. Och så måste man lyssna på admins om någon säger någonting. Och jag är inte reklam för andra servrar, typ skriva in andras IP och sådär. Så det är nice. Så dra vi ett varv. Yes. Vi har inte hunnit fixa så mycket i spawnen än. Det är mest Luka som gör det. Sen här är PvP free zone, så att ingen kan PvP här inne. Men här utanför det röda strecket kan man köra lite PvP. Och sen har vi Enchant House här. Som man kan enchanta lite. Nej, ingen level ens. Nej. Sen har vi några skyskrapor. Där har vi vår bondgård och farm. Där kan man få. Ja, man kan få till exempel jobb och skit där. Om man vill ha. Sen. Det är typ Kina hus. Ja. Och så här. Slög. Vi går till XP farmen här. Den håller på att jobba med så att man slipper spåna monster. Så är det bara stå och slå så här. Så får man skit mycket XP. Så. Gjorde du? Nej. Sen får man liksom bygga sina. Så gör vi ofta såna här vägar till där man får bygga sina hus och så vidare. Va? Nej. Och sen här har jag gjort lite stor mark så här med World Edit plugin. Så vi har plugins, ska se vilka vi har, slash plugins. Vi har plugin warp så man kan warpa till olika ställen. Vi har så backup var 30:e minut. Vi har locket så man kan locka chesten med en sign. Sen har vi så man kan säkra området så att ingen kan förstöra sitt hus. Sen har vi anti-creeper så att ingen kan, så att inte creepen kan sprängas. Ja just det, den där ja. Men här finns det lite sån slash fly. Här finns det lite ett stort område där man kan få bygga. Finns det. Och där är våran bondgård. Vi tar en titt i den. Måns, kom nu. Ja, den är jävligt stor. Och jävla, där är farmen också. Den är sjukt stor. Och där har vi lite kött. Ja, här var en bondgård. Vi parar dem typ varje dag. Låter kanske fel, men. Och sen har vi typ lila får. Och rosa får. Färgblind, som man säger inte. Sen har vi kött. Chest med vete. Då kan vi mata dem så här. Och där har vi ett litet får. Eller oj, en gris är det. Får vi döpa den till. Vi döper den till Mons. Lite lyse. Sen har vi. Lite kött här. Va? Vart är du? Ja, just det. Där är spawn som vi gjorde med World Edit också. Och man kan få bli OP om man. Och ranks och sånt där om man är schysst och sådär. Lite lag där. Här är bara lite tur som jag gjorde. Tråkigt. Och sen är det bara att skriva in i Skype någon så. Accepter jag är inne varje dag så att. Så hade er och sen är det bara så skicka IP till er så att. Sen skulle det vara nice om vi kunde snacka typ sådär så jag vet hur ni är och sådär.
Har du mer att säga, Måns? Och helst inte så jätteunga. Över 12 i alla fall. Vadå? Ja, men det har vi sagt i reglerna, Måns. Shit, är det nog eller? Ja. Ja, Måns fina hus. Oj, lite diamanter här, Måns. Vad har du gjort här då? Ja, vi har ju spelat på den här servern ett tag så att vi har stannat på oss lite genom åren. Men vi har inte kommit på att vi ska lägga upp den på YouTube och så vidare. Så vi sitter mest inne på RedTube sådär, så att ni vet. Du vet, Måns gillar RedTube. Det är en porrsida. Shit, Måns, kan du ingenting här eller? Titta, ni ser han här. Så att jag är 16 år, admin. Måns är 12. Som är OP. Ja, 13, han fyller 13. Så säg gratis. Så han är OP. Och sen om man imponerar mig. Typ med att göra något coola hus och sådär. Om man är schysst, om man är inne mycket och sådär. Så kan man bli OP. Sånt där. Så det blir nice. Sen är bara att fråga mig på om ni har någon fråga eller sådär. Så fan, vi hörs. See ya, niggas.